7. Mängderna A och B är definierade på följande sätt. A, det är alla n där n är kongruent med 1 mod 6. Och B, det är alla n där n är ett primtal mellan 10 och 50. Strängt större än 10, strängt mindre än 50. Och så i A ska vi bestämma det minsta talet i snittet mellan de här två mängderna. Och i B det största talet. Och då kan man tjuvkika lite grann på intervallet i B. Vi ska alltså ha tal som ligger mellan 10 och 50. Så när vi tittar på mängden A. För den bästa strategin här är helt enkelt att bara teckna de här mängderna. Men i A, den kommer innehålla oändligt många tal. Det finns ju oändligt många tal som är kongruenta med 1 mod 6. Men när det är intressant med snittet så behöver vi bara titta på överlappningen. Och då är ju intervallet i B intressant. Så vilka tal är då kongruenta med 1 mod 6? Ja, till exempel 7 är ju kongruent med 1 mod 6. Men det ingår ju inte i det intervallet. Nästa tal blir ju 13 och det ingår ju. Så A kommer innehålla, det kommer finnas fler tal här. Sen så kommer 13 och sen så får vi ju 19 och så vidare. 25, 31, 37, 43, 49 och sen så kommer 55 och så vidare. Men vi behöver inte fler än så här. Och sen så B, det var ju då alla primtal i intervallet 10-50. Och det första primtalet som är större än 10 är ju 11. Sen så kommer 13, har vi sen 17, 19, 23. Det här kräver att man har koll på sina primtal. Vad har vi sen? 29, 31, 37. Sen har vi 41, 43, 47 ett primtal. Men sen kommer vi över 50, i alla fall 53, så behöver vi inte skriva mer. Här har vi vår mängd B. Och sen så kollar vi nu, vilket är det minsta överlappande? Ja, det blir ju 13. 13 finns i båda. Och vilket är det största överlappande? Ja, det ser ut att vara 43 som då finns i båda. Så det minsta talet, det är 13. Det har vi här. Och det största är 43. Snittet mellan de här två mängderna. Och då är vi färdiga.